Hallå, hallå. Idag ska vi göra den sista delen i vår databasdrivna hemsida om Hallabro Dragpipes. Vi ska göra en evenemang, ska vi lägga till en sökfunktion som man kan söka. Som jag söker till exempel på Jam, trycker sök, så kommer jag till ett sökresultat där jag hittar Street Jam. Och då visar den sökord, hur många poster den hittar och sådär. Och så ska vi lägga till en utskrift på alla medlemmar som finns i organisationen också. Så det är de här två grejerna. En sökfunktion och en utskrift av tabellen i den här front-end-delen. Och front-end-delen ser ju sådär halvbra ut kan man väl säga. Men det är bara för att visa hur man kan använda de olika delarna då. Och vi använder Bootstrap även till detta. Så det här är ju Bootstraps inbyggda vad ska man säga, funktioner för att söka och så. Eller göra formulär. Så vi sätter igång med en gång. Och då tänkte jag vi skulle börja med att skriva ut medlemmarna då. Ska se. Sådär. Och de tänkte jag skriva ut efter, så här är utskriften av evenemangen och sen så efter dem, så här slutar vår container. Jag kan skriva en kommentar så vet jag det, så innan den slutar så ska vi lägga till medlemmar då. Och vi har rubriken H3 har vi för evenemang här uppe, så jag tänkte vi har samma till medlemmar också. Medlemmar, spara och ska se. Då ska vi gå till rätt sida. Detta var prepsidan jag hade uppe, så vi ska gå till den som heter start. Och det ser ut så här. Och då har jag bara rubriken medlemmar här nere. Och nu när vi använder Bootstrap då. Det här, du går in på getbootstrap.com. Och om jag inte glömmer det så har jag lagt den i vad heter det? Beskrivningen till det här klippet. Så det man gör är att man går in på Get Started eller Documentation, vilket du vill. Och sen kan man söka på Tables här då, så får man olika tabeller. Och jag tänker vi vill ha, det här är en fin tabell, men jag vill ha varannan rad grå och varannan rad vit. Det ökar läsbarheten avsevärt. Vi ska se om vi hittar en sån. Här har vi en Striped Rose heter den. Ser ut sådär. Och den blir jättebra, så den kan vi kopiera. Och så går vi till sidan. Klistra in. Så kan vi bara se hur den ser ut. Genom att titta på sidan här. Uppdatera. Ser ut sådär. Och den ligger inuti containern, så den har samma kanter som det andra där. Så det blir jättebra. Och då kan vi sudda ut de två sista raderna här. För vi ska ju skriva ut det här genom att köra en loop då. Det ska ju göra så många rader som det finns i databasen då. Vi kan börja med att ändra rubrikerna för varje kolumn då. Vi ska ha ID först. Vi kan ha namn. Och det här är inget man skulle skriva ut i vanliga fall då, eller på riktigt. Om man nu har en databas så vill man inte dela med sig vilka ID man har. Telefon, adress. Spara och kolla. ID, namn, telefonadress. Blir jättebra. Och sen här då så vill vi ha respektive ID, namn, telefon och adress. Så då ska vi göra en utskrift av det. Sådär. Nu gör jag sån här POP-kod här, för jag vet att det kommer komma kod här nere sen. Ska vi se om jag kan... Tjuvkika på min andra dator där lite. Så vi gör en select. En query, så. Select. Tar vi stjärna, vi hämtar alltihopa. From members. Och så tar vi order.
Order by namnet har vi. Så kör vi en result. Och då är det con query. Och sen kör vi den här if-satsen då. If result större än result numResult, eller numRows förresten, som ska vara större än 0. Så jag har skrivit det rätt där nu då. Result numRows större än 0, yes. Och sen kör vi en while loop. While row lika med result. Fetch sus. Och skulle inte vara något där, nej. Så, nu kan vi lyfta in den här. Ska se nu. Gjorde jag något knasigt här, tror jag. Vi ska se. Typ sådär. Så, och då kan vi avsluta den där och vi kan påbörja den där. Så. Så nu ligger ju den här raden som ska skrivas ut innanför while-loopen. Så while-loopen startar där och slutar där. Och då kan vi hämta ut row för varje sån här värde vi vill ha ut då. Så skriver vi sådär, echo row, och då är det id vi ska ut. Så. Den här raden kan vi kopiera nu. Klistra in på varje. Så. Och så byter vi ut id då mot namn och telefon och adress. Så, ska vi se hur det blir. Uppdatera. Ja, ah, men titta, det var bara någonting som blev tokigt här. Vi ska se, id funkar. Jaha, där har jag gjort en fel. Så. Uppdatera. Kolla. Jättebra. Bjarne bensin, Börje burnout, Bosse bönpall, alla har så. Så gör man medlemmarna där. Det är jättebra. Nu ska vi göra sökfunktionen också. Och då går vi upp till sökdelen här. Vi ska se, vi kan ha den direkt efter sortera här uppe. Så då gör vi ett formulär. Vi gör en insert. Eller input heter det förresten. Vi kan ta search, kan vi döpa den till. Namnet search också. Och ska vi se här vad jag har skrivit. Så jag kommer ihåg alla delarna. Search name. Och sen ska vi ha en klass här som finns i Bootstrap som heter form, tror jag. Form control. Så. Och i formuläret här kör vi en action och den ska gå till en ny sida som heter search.php som vi inte har skapat än. Metoden är post och vi kan ha en placeholder här också. Det är vad som står i fältet innan man har skrivit något. Sök evenemang.
där. Och så kör vi en input till. Och det är en submit. Det är skicka-knappen. Den kan heta sok. Och den kan ha klassen BTN och BTN primary. Den ska ha ett value också. Och det är sök. Så, nu tittar det ser ut. Uppdatera. Ser bra ut. Nu ska vi bara ge den en klass till själva formuläret också. Och det är form inline. Så blir den lite mindre och lite mer behändig. Kan vi sätta en size på den också. Det sätter du på input-textfältet här. Och det är hur många tecken den är, så vi kan sätta 10 där kanske. Så, lite för lite. Vi tar 12 kanske. Det är bra om man ser texten först. Ja, men det blir bra. Sök evenemang där. Och så lägger vi en liten radbrytning efter där, så att det blir ett mellanrum också till resten. Så där. Nu kan man skriva och trycka sök, men trycker jag sök så hamnar jag ingenstans, för den letar ju efter sidan search.php som inte finns än. Så. Skulle uppdatera. Men nu funkar sökdelen här i, och vi har ett formulär som skickar en till search.php när man trycker på sök. Vi skickar med post-metoden. Vi har lite klasser här ifrån Bootstrap som gör att det ser fint ut när man tittar på det. BTN primary gör den blå till exempel. Skulle jag tagit danger där, så hade den blivit röd istället. Så där. Det kan man göra som man vill. Det finns flera sådana olika klasser. Jag tror success är grön. Ja, det finns flera. Jag gillar primary. Klassisk blå färg. Så nu ska vi göra search-sidan då. Så då tar vi en ny fil. Vi döper den. Saves. Search.php. Och då kan vi gå in på start och sno lite kod. Vi har ju redan bootstrap på allting. Så jag kopierar ifrån body-taggen och ända upp till första raden där. Copy. Klistra in. Vi tar den längst ner också. Vi kopierar alltihop till container-diven där. Klistra in. Och jag kan ta container-diven ifrån från startsidan också. Copy. Paste. Så där. Och det här finns ju att ladda ner på Bootstraps hemsida till exempel, eller så tittar du på tidigare klipp i den här serien som jag gjort, hur du, om du är osäker på hur du gör detta eller inte har just denna filen. Så nu var det söksidan. Vi ska börja med att ge den en rubrik så vi vet vad vi är. Sökresultat kan den heta. Vi gör en länk tillbaka till första sidan också. Tillbaka till startsidan. Vad ska vi länka med? HRF, den heter start.php. Så, nu kan vi testa bara att trycka sök. Kommer vi till sökresultat och sen tillbaka hit om vi vill det. Sådär. Nu ska vi se. Ska jag kolla. Då ska vi samla upp vad vi har gjort här, eller vad vi har skickat hit. Vi skickar ju informationen hit ifrån den förra sidan. Så då kan vi samla upp den här. Vi tar en variabel som heter search och den får värdet av det vi skickar hit med postmetoden. Search
och search här nu, om jag går tillbaks till startsidan, så är det namnet på det input-textfältet här då, name search. Det är det vi fångar upp här vid search. Och vi kan göra en liten echo här bara för att se att det funkar. Du sökte på, och sen så skriver vi ut search. Sådär. Uppdatera, så kan vi skriva hej. Du sökte på hej. Det är bra, det funkar informationen att skicka emellan. Och nu ska vi göra en sökning på det då. Och det man använder när man använder i databaser då och ska söka på något där du inte vet exakt. Det är kanske så att den som ska söka på Warburnet eller Street Jam eller vad det nu kan vara inte vet exakt vad det heter. Så använder man någonting som heter like. Så jag ska visa hur man skriver det nu. Så en SQL query. Select stjärna from, och då är det event vi ska söka på, för det är evenemang vi söker. Where, och så söker vi bara på titel denna gången. Titel like, som vi säger då. Alltså när den är nära eller tillräckligt lik då. Och det här är lite speciellt när vi skriver. Nu måste jag tjuvkika som sagt. Så. Och så. Search. Så där. Och de här vad heter det, delat med tecknen, de betyder anything goes. Så om jag skriver någonting här så kan man ha vad som helst före det jag skrivit och vad som helst efter det jag skrivit. Så det är som, ja, som stjärnan är här egentligen. Fast i och för sig stjärnan betyder typ allting. Men här betyder det vad som helst. Så vad som helst av det man söker på kan stå före eller efter. Eller både och då. Vi ska se om det funkar sen då på riktigt. Vi ska bara skriva färdigt resten också. Så och så kan vi göra en if. Jag skrev nu. Det är bra om man kollar på rätt rad också. Vi ska ha en if med. If result num rows större än 0. Så. Sådär, ska vi kolla att jag har skrivit rätt då. Result, query, yes, stämmer. Och då skriver ut. Här kan man ju innan då skriva ut också hur många sökresultat vi hade, det gjorde jag innan. Echo, du sökte på har vi, och sen har vi då echo, hittade. Och då kan vi köra ut raderna här då. Num rows. Vi ska göra en liten radbrytning efter. Så blir det lite snyggare. Det kan vi göra här också. Så. Vi ser om vi uppdaterar. Tillbaka på söksidan. Du sökte på hej, hittade posten 0. Bra, då ska vi göra en utskrift här också, echo. Och då kan vi ju bara skriva ut titeln här då. Titel.
går vi tillbaka till sidan och så söker vi på något som vi vet finns. Vår till exempel, sök. Du sökte på vår, hittade posten en och den hittade posten är vårbörnet då. Jättebra. Den här vill man ju kanske länka sen då så att man kommer till en undersida som handlar om vårbörnet. Men det jag ville visa här var ju hur sökfunktionen funkar. Ska se om vi söker på något på Street Jam också. Men ET finns ju i båda. Vi ska se om det funkar att söka på det. ET. Där, två poster. Vårbörnet och Street Jam. Nu blir de på en rad så det var ju kanske inte jättebra. En radbrytning mellan varje. Så. Uppdatera. Så ja. Två poster, Vårbörnet och Street Jam har ET i sig. Så gör man en sökfunktion. Det var det hela för idag. Lycka till nu. Ha det gött. Hej.